Hejsan och välkomna till ett nytt avsnitt på YouTube. Det vi ska prata om idag är, till skillnad från de andra gångerna som har varit lite med komiska inslag, så kommer vi prata om något seriöst idag. Och det är ju så att Carl, du gick ut förra sommaren med att du har haft ett spelberoende. Just det. Och därför så tänkte jag att vi skulle prata om det. Svara på lite frågor som Kalle inte har svarat på, som inte vi har fått svar på. Jag är mycket som jag är nyfiken på också. Ja, och det här kom ju lite som en chock för både mig och Jonas, eller väldigt mycket chock. Förra sommaren så spelade ju du och jag in en vlogg där vi åkte till Danmark. Och på Danmarksfärjan så spelade vi ju friskt. Jag hade ingen aning om att du var spelbund, men nu efter kan man ju fatta. Det var ju precis innan jag... Typ 2 månader innan du sa någonting liksom. Ja. Var det någonting du tänkte på då liksom? Inte då, nej. Alltså, tänkte du, alltså klickade efteråt bara och jävlar när han sa det liksom. Alltså har du sett den vloggen, det är helt, han står såhär, ut med pengar bara, kom igen, spela på allting såhär. Men då tänkte jag såhär, det är en kul grej att han gillar att spela lite. Att jag skojar lite. Fan vad hemskt. Vi vann, Kalle vann, så man kan välja antingen ta ut pengarna eller dubbla dem. Och i sånt läge så tar jag alltid ut pengarna. Såhär, han ville köra... Dubbla! Ja, fickade han. Då fattar man. Okej, men Carl, där har du pratat om innan. Du har varit med P3 Dokumentär och snackat om detta. Ja. Men ändå, kan du inte börja oss prata om hur allt började liksom? Idag är det 7 månader sedan som jag slutade spela. Och som sagt, jag gästade P3 Psyket heter det programmet. Och det är väl enda gången som jag har pratat ut öppet så om mitt beroende. Men sen så gick jag även ut på mina sociala medier och jag delade en bild där jag skrev en text om mitt beroende. Och det var ju när jag hade slutat då, 2 månader efter. Och det här är ju, alltså vad jag har förstått så är det extremt vanligt med just spelmissbruk. Ja. Jag tror alltså för när du berättade, förlåt jag avbröt, för du berättade så tänkte jag så här, var alltså spelmissbruk, så folk säger så här spelmissbruk bla, bla, bla. Jag trodde på riktigt inte att det var så här ett sånt, att det var ett stort man tar det lite, alltså som ovetande så tar man nog sånt här lite med en nypa salt, för man tänker vadå, kontrollera det själv. Exakt. Liksom, sluta men, bara. Men det är ju samma sak med alkohol, droger och alla typer av missbruk, att det går liksom inte. Nej. Och det är ju det vi ska prata om nu. Ja. Men när var, alltså jag fick ju reda på det. Det var ju då jag så här förstod att du var tvungen att berätta det, typ. För vi skulle ju ha ett samarbete då. Där du var involverat ett spelbolag och du sa bara så här, Jonas, jag kan inte stå för någonting som jag själv har problem med. Nej. Det var ju då jag förstod det liksom. Ja, just det. Var det då du kände att nej, fuck it, jag måste gå ut med det nu. Annars ja, jag exakt. Jag hade ju slutat då. Ja. När jag skulle göra detta. Och så tänkte jag att jag gör det jobbet bara så får det vara bra sen. Men sen så tänkte jag då och pratade mycket med nära runt omkring så här, så och så kom jag fram till liksom, eller jag bestämde mig för att jag kan inte stå för det. Det är liksom. Konstigt det. Det är jättekonstigt. Mm. Och i samma veva som jag bestämde mig för att jag inte ville vara med på det uppdraget eller det jobbet för att det blir fel. Så kände jag att jag kan lika väl gå ut med det öppet. För att då har jag ändå berättat det för dig och för lite folk så som vi jobbade ihop med då. Och så kände jag att hellre att det kommer ut från mig än att det kommer ut via någon annan. Jag ville bara få det. Och det är ju ett bra sätt att sätta press på dig själv också. Att exakt. Nu har du ju faktiskt gått ut, nu vet jag hur de pressar detta. Liksom. Ja, precis. Lite faktiskt. Hade du börjat spela ändå hade du ju fått... Alltså... Ja, det är ju väldigt stor hjälp för mig att jag har gått ut med det. Sen så är det ju inte så lätt kanske att gå ut och berätta det för alla. Nej. Men det var skönt. Men ska vi börja från början då? Alltså, hur fan börjar ens sånt här liksom? Nej, men sen så, jag tror det började liksom på riktigt. Det var nog när jag var runt 16-17 års åldern. Jag hade fått upp något falsklägg och grejer. Och så blev det liksom en trend bland många kompisar till mig och killar i min ålder att spela på såna här automater på typ lokala krogar och grejer. Jack Vegas-maskiner. Att man liksom blir hängde och man käkade pizza och så ställer man sig i maskinen och så här. Och det var jag och några fler killar som samma sak där och vi tyckte det var extra roligt.
jag kom in, jag vet inte, jag lärde känna en kille som jag är en av mina närmsta vänner idag. Vi fastnade extra hårt för det där och kunde liksom stå vid de maskinerna typ hela dagen ändå. Kunde träffas på en helgdag och bara stå och nöta på de maskinerna. Man liksom stoppade in pengar. Hur mycket spelade du då? Eller så mycket... Jag tänker, ni kan ju inte plussa det jobb liksom. Nej, det gjorde man inte. Ibland, och det var ju typ det som man tyckte var roligt, man liksom, vi spelade och man var glad så länge som man kunde fortsätta spela liksom. Så man liksom vann, så det var ju bara liksom påfyllning för att fortsätta spela. Ja, precis. Fast ändå så sa man så här, fan, när jag har vunnit så här mycket, då ska jag sluta för idag. Då är jag nöjd idag liksom. Men så, det blev aldrig så. Så det blev ofta så att ni gick därifrån tomhänta liksom? Alltså oftast ja. Sen så kunde man ha liksom såna här dagar då det liksom gick extra bra, men det, i slutändan så blir det inte så. Men hur mycket tog ni ut då, när ni började? Eller hur mycket hade ni liksom med er? Nej, men då var det liksom 100 lappar började kanske med eller så här, och sen så, det gick över till... Jag vill inte prata summor i det här avsnittet, det är inte alls när jag pratar om spel. Så det kommer jag inte göra. Nej. Det är för att det som är mycket eller lite för någon annan kan vara tvärtom för någon annan person. Jag måste bara fråga, hur är liksom när man känner att det har pågått ett tag och du har förlorat ganska mycket pengar? Ja. Hur fan går tankarna liksom? Är det liksom det här klassiska att man, nu måste jag vinna tillbaka det här? Om man, låt säga man förlorat det. Alltså man jagar ju sina förluster bara. Till en början så kanske, alltså när det inte liksom var helt åt skogen, då tänkte jag liksom att jag spelar på maskinerna sådär, och så höll jag på med sportbetting och jag testade nog allting. Men det som jag tyckte var mest liksom sådär, som jag fastnade för, det var ju sen då, det var sportbetting, liksom spela på fotboll och live-betta och sådär och så. Det var ju det jag tyckte var extra roligt. Och så någonstans i mitt huvud tänkte jag, det är kontrollerat. Men det var det ju aldrig liksom. Nej. Kunde vara det någon kort period bara för att jag... Ja, jag vet inte. Men om man vänder på frågan då. Ja. Alltså inte när du hade förlorat massa pengar, du tankade säkert att det gick då. Utan tvärtom, när du hade vunnit massa pengar. Ja. Eller om du låg plus någon gång, kände du inte bara... Nej, men nu lägger jag ner. Nu har jag fått plus liksom. Nu ligger jag bra till. Nu har jag vunnit mina pengar. Men jo, så kan man tänka. Eller kunde man tänka ibland. Men så gick det liksom en dag, två dagar och då bara, nu testar jag igen. För då kanske jag hade hittat på något roligt eller shoppat någonting. Så jag bara, fan nu, ja exakt. Men har du haft någon gång där du har vunnit alltså mycket pengar liksom? Där du bara, fan alltså, nu jävlar, nu då? Ja. Det har du också? Ja, det har du varit. Vi spelade så länge. Jag började spela som mest sen, det var ju när jag, som jag sa där, när jag typ var... 16-17 och sen när jag blev 18-19 sådär, då spelade jag väldigt mycket. Och då var det ju liksom många gånger då man vann mycket med det. Var det sportbetting eller var det casino då som du vann mycket pengar på? Det var roulette mycket. Roulette och klassiska. Alltså det är det som är problemet idag med nätcasino och så vidare. Exakt. Spelar man som, är du en trogen kund där, så är det ju riggat att du ska vinna ibland för att vara kvar och sen i längden förlora mer pengar liksom. Exakt. Och sen var det alltså sportbettingen också. Okay. Och där inbillade man sig liksom ibland att bara, fan, jag är duktig på det här när det gick bra då liksom. Då kunde jag ju vinna liksom stora summor. Och vissa perioder gick det ju jättebra. Men samtidigt så är jag inne i min bubbla, eller jag var det hela tiden. Så att även om det gick bra så gjorde jag inget vettigt till slutändan utav det, utan det liksom, det var liksom, man bara gick runt hela tiden för att liksom, ville kunna spela liksom. Var spel det enda du tänkte på liksom? Var det eller så här? Ja, det var det. Liksom det var det enda jag tänkte. Om jag gjorde någonting med någon kompis eller om jag umgicks med mitt ex då, eller någon flickvän. Då var det liksom, om vi gjorde något annat, då satt jag och tänkte på att jag kanske egentligen ville spela. Åh fy fan vad jobbigt. Ja. Och många gånger gjorde jag det kanske samtidigt som jag umgicks med någon eller var med mitt ex liksom. Men... Jo, men det här är typ, jag kan tänka mig om man är ute på krogen eller någonting, att det här att när du har druckit lite framförallt, att där kan man nog spela bort mycket pengar. Ja, men där var ganska lugn. Jo, men det här, ska vi inte gå till ett ställe där det finns roulette eller blackjack liksom? Det kan jag tänka mig. Så kan jag ju själv känna ibland liksom, att det är nice. Men så var inte jag riktigt.
när jag typ skulle festa eller dricka vad med så här, då tyckte jag det, för det har jag alltid tyckt var skoj också liksom. Kör en black egg omgång liksom. Nej, men jag har inte känt att jag har varit så sugen på. Klart att jag har gjort det, men det har inte varit det jag har tänkt på när jag har varit ute och sådär. Men däremot typ dagen efter jag har varit ute eller gjort någonting och jag har spenderat pengar. Ja. Då vill jag verkligen, eller du. Ja. Då vill du vinna tillbaka. Precis. Då var, ja, just det. Då var det man tänkte på liksom. Du kompenserar dina förluster, eller det du har köpt, ja. Eller så här, med spelande som... nästan, eller ofta leder till nya förluster liksom. Ja, så blir man inne i någonting i en jävla cirkel. Har du någon gång tänkt att nej fan, nu skiter jag detta, nu spelar jag. Nu kör jag. Nej, det har jag tänkt nu. Det har jag tänkt. Ja, inte någon gång sedan jag slutade spela. Fan, det är jättebra. Ja, det är bra. Men alltså när du var som värst där, ja. 18-19, ja. Vart fick du alla pengar ifrån? Var det hela lönen gick det? Du betalade hyran, sen var det spel liksom? Ja, nej, jag bodde ju, den första gången så bodde jag ju hemma. Men sen, jag flyttade hemifrån när jag var, fan var jag var nog 19 eller någonting. Då flyttade jag upp med två kompisar. Då var det ju, då gick mina löner ibland såhär. Och sen så, jag lånade av polare. Och sen så hade jag en fond som mina föräldrar har sparat ihop. Min pappa hade sparat till mig och den gick jag och tömde. Allting. Den här fonden var ju plötsligt borta liksom, eller hur var det? Jag sa ingenting om det i början. Okay. Men sa du till honom så här, du, jag vill ta ut dem där för jag behöver ett lägenhet? Typ. Nej, jag vill inte säga någonting. Du gick till banken och bara... För jag var ju över 18 då när jag gjorde det. Okay, så att jag gick ju bara dit och så... Ja. Det började med att jag tog ut liksom lite pengar till, för det kan ha varit att jag spelade bort min lön liksom, och så fick jag panik och tänkte hur fan ska jag klara den här månaden. Mm. Och så gick jag och pratade med banken så här, kan man ta ut lite? Ja, det kan du. Ja, men då tar jag ut lite liksom. Och sen jag märkte hur enkelt det var liksom. Ja. Så liksom då tog jag det bara längre och längre. Så. Mm. Och så, ja, som sagt, jag sa ingenting, men när jag var 19, det var ju första gången jag berättade för mina föräldrar. Men fattade du själv då liksom? Okej, jag har ett spelningsstudio. Nej, gjorde inte. Nej, det var bara att du tyckte det var nice att spela och du fattade att okej, jag spelar bort väldigt mycket pengar. Jag hade spelat bort alla mina pengar då liksom. Ja. Jag hade även sålt min bil som jag hade då. Jag hade en liten bil, en Peugeot 107. Jag hade först spelat bort fondpengarna. Och sen så efter det så gick jag i panik när jag hade spelat slut, tömt liksom den fonden, jag tänkte vad fan ska jag göra? Och då fick jag för mig liksom, jag säljer min bil och det lyckades jag på något sätt säga för mig, nej, men jag behöver inte den bilen liksom, kostar så här, ja, jag tänkte dem. Så jag sålde och så tänkte jag så här, perfekt, då kan jag stoppa in en del av de pengarna i fonden liksom. Men det gjorde jag aldrig, utan jag spelade ju bort de pengarna också liksom. Och efter jag hade gjort det, då fick jag, då, alltså jag hade inget val. Så jag hade inte insett liksom att jag hade spelproblem, utan jag kände bara att jag måste berätta för dem. För jag har ställt till det så inåt helvete liksom. Ja. Ja. Nej, inte för att få pengar eller så. Utan bara för att, alltså... Du insåg någonstans att fan du... Jag fick bara inte vara tyst liksom. Nej, precis. Någon dag kommer de fråga, vad är pengarna för bilen? Vad är fondpengarna? Så då berättade jag för dem och... De blev ju såklart helt knäckta då. Då var jag 19 så sagt. Och vi pratade liksom med familjen och sådär. Och jag lovade min morsa att vi skulle gå på möte med en sån här spelberoendeförening som finns här i Göteborg. Och jag och min mamma gick på den. Och på sånt här enskilt samtal som man, för det gör man alltid först. Sen efter det så här gruppsamtal då. Men vi gick på det enskilda samtalet och pratade och jag var ju inte där för att jag ville vara där eller för att jag hade insett att jag hade spelproblem, utan jag gjorde det för att... Du hade sagt till din mamma liksom. Till mamma, ja, och jag visste att ja, jag måste göra detta. Mm. Så vi gick dit och sen efter det enskilda samtalet så lyckades jag övertala min mamma och hon sa, ja, nu vill jag att du börjar gå på de här mötena liksom. Mm. Och då sa jag, men jag behöver inte det för jag har insett liksom att jag har problem och jag har pratat med er och ni kommer hjälpa mig. Och min mamma tog över min ekonomi då. Så efter jag hade betalat räkning och sånt så satte vi över liksom mina pengar på hennes konto och så förde hon över till mig så. Redan då? Då ja. Ja.
när jag var 19 då. Det är ju ett jävla bra sätt att börja där för att få kontroll på det. Men det alltså, jag kan tänka mig att det finns kryphål där också. Ja, till slut så det funkade jättebra i typ ett halvår kanske. För sen efter det så tänkte jag att ja, nu det lugnade ner sig liksom på runt om med familjen så här, det var ingen som pratade om det längre. Ingen som tänkte på det. Alla tänkte att det är ju bra nu liksom. Okay. Min pappa sa så här liksom att ah, fan, jag vet inte, det känns inte som att du har spelproblem, det känns mer som att du liksom inte har någon respekt för pengar så där. Och det tycker jag var asbra att han sa, för det kunde jag ju använda mig av då liksom. Bara nej, exakt, jag har inte spelproblem liksom. Och sen så var det liksom, jag märkte att jag kunde ta ut liksom någon hundralapp hit och dit så på någon automat, och så kunde jag liksom säga till mamma att jag hade varit och klippt mig eller att jag var skyldig en polare för han hade betalat någon liksom pizza eller någonting. Och så kunde jag gå och spela på någon lång liksom, på några matcher på något, någon kiosk eller någonting liksom. Och så höll jag på ett tag då. Och sen så till slut så efter typ ett år så fick jag tillbaka min ekonomi, för då sa hon att ah, men det har ju gått bra liksom, och jag höll ju bara med. Och då flyttade jag hemifrån också till en ny lägenhet då. Och då efter ett tag liksom så spårade det ju för mig igen då. Men vad var det som satte sprätt då? Var det bara för att du hade möjligheten liksom? Nej, men det var ju liksom så här okontrollerat just då. Det var liksom ingen som kollade mig överhuvudtaget. Och jag tänkte i mitt huvud att det här är ju kolugnt. Så det började liksom, det började på en ganska lugn nivå. Så här, i mitt huvud kände jag bara, åh, jag vill också kunna umgås med mina kompisar och gå och kolla på Champions League eller gå på fotbollsmatch och ta en öl och spela på matchen liksom, som alla andra gör. Du kände det liksom, jag kan tänka mig att man känner efter ett år inget spelande. Ja, nu är det ju lugnt, sa jag i mitt huvud då. Liksom. Ja, precis. Att du kände dig rehabiliterad. Ja. Det här är bara en löjlig grej som har hänt. Och så börjar man lite smått. Liksom. Och till och med då så berättade jag faktiskt för min mamma och några vänner att jag spelar lite igen. Men det är väldigt lugnt sådär. Och hon sa liksom, bara du lovar liksom, att det är på en städa nivå. Och sa, ja, det som hände sist, liksom, det kommer aldrig hända igen. Och det trodde jag också. Men sen så lyckades jag liksom inte det, jag klarade inte av det. Och då höll jag på liksom i sådana omgångar, jag alltid håller på. Sen jag började spela liksom i omgångar med att ställa till det för mig. Och sen så kanske jag håller mig i några månader. och sen så är jag där igen liksom. För jag har aldrig liksom kunnat acceptera att jag aldrig mer kommer kunna sluta spela. Nej. Det är ju ett jättevanligt problem där. Men jag tror det är folk bara inte fattar det liksom. När du sa till dina föräldrar, nej men jag spelar lite nu igen. Det är precis som att om du tar, nej men du kanske tar kokain eller någonting. Du vet lite grann. Alltså det är inte ett 7 dagar i veckan längre, det är bara en gång på helgen. Och jag tror fan det är samma sak. Och det här är jättebra att vi snackar om det här. För jag tror det är många som inte fattar liksom. Att det är ett stort problem. Att det är ett riktigt beroende liksom. Ja, men det är så här, det är lite, jag vet inte. Det är inte accepterat på samma sätt som kanske är med droger och alkohol. För det kan du liksom inte skoja om på ett samma sätt som du kanske gör med dina polare. Om man är grabbig som brukar köra pokerkväll eller som brukar spela på fotboll eller lägga sig stryktips så här, och de spelar mycket, då skojar man mycket med varandra, bara hela speltorsk liksom. Inte göra det, det är inte droger på samma sätt. Så. Nej, och vad problem du har med droger. Exakt. Exakt, och vi var ju i Stockholm för 2 år sedan och då träffade vi en kompis här till oss och han visste ju inte detta och då sa du det. Vi sa det, men det har varit nice att gå. Han sa ju det, det har varit nice att gå och spela någonstans eller något, bara, för det är kul bara. Och då sa du att, nej fan, jag kan inte göra spelberoende. Och då skrattade han lite såhär, haha, vad fan är det samma här liksom. Men det klickar liksom inte. Det var bara, det är någonting man skojar bort såhär. Exakt. Han talar inte på så stort allvar liksom. Nej, det är som jag säger var farligt med detta. Alltså du måste liksom typ berätta allt för att någon skrattar, att aha, det är på riktigt. Exakt. Du kan inte spela. Utan det var bara, samma här, jag torskade bla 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 så här mycket förra veckan. Fan vad segt, men ja liksom. Då kör vi igen. Ja, men så är det inte för alla. Nej. Men alltså, jag tänker så här, nu har ju din mamma din ekonomi fortfarande. Exakt, precis som förra gången. Nu sköter hon min lånehållare, jag får veckopeng. Ja, men det är ju skitbra, men tänk om det är så att ni bara, fan vad bra nu om 2 år och du bara, nu är jag liksom,
Jag är lite lugnt nu, va? För jag har liksom, du har köpt en lägenhet och allting är grönt. Ja. Och du ändå, du liksom börjar bli vuxen och sådär. Ja. Eller du är vuxen. Och de säger, ja men vad bra, då skiter vi det här nu. Mm. Och du får tillbaka den här. Vad är det som gör så att du inte skulle kunna bli exakt så som du blev? Nej, men... det blir ju samma scenario en gång till. Vad är det som är skillnad? Liksom? Men jag kommer nog alltid låta min mamma ha, eller någon familj ha insyn i min ekonomi. Mm. För någon dag såklart att jag kommer sköta, hålla i den själv. Ja. Det måste jag ju liksom. Ja. Mm. Men jag kommer ändå alltid låta någon ha insyn. Och till skillnad från de andra gångerna så har jag liksom, den här gången då, eller för 7 månader sedan, så liksom, den dagen jag slutade spela den 18 juli så hade jag fortfarande, jag spelade inte tills mina pengar var slut, jag hade fortfarande kvar pengar. Och det ska tilläggas att jag lånade alla mina pengar, jag har inga skulder eller någonting, men däremot så hade jag tjänat ganska mycket pengar innan, jag spelade bort mycket. Mm. Men jag hade pengar kvar på mitt konto, men det liksom bara kom på söndag tror jag det var. Jag la mitt sista spel, bestämt mig, det här är det sista, för jag orkar inte mer, jag mår skitdåligt då. Mm. Jag har bestämt mig för att det är färdigt nu liksom. Jag tycker inte ens det är roligt längre. Nej. Det är bara, jag gör det bara för att jag måste. Mm. Så jag hade liksom pengar kvar på kontot, men jag bestämde mig för att jag är färdig liksom. Jag skiter i om jag aldrig mer kommer kunna spela hela mitt liv, jag bryr mig inte. Nej. Liksom, det är lite, jag sa det i den här P3-grejen jag var med, att det är ingen annan som kommer må dåligt över att jag aldrig mer kommer kunna spela. Nej, det är ju bara... Nej, precis. Är det så du? Ja, det är så att om ni ska till, eller om jag säger till er att det är fan killar på lördag, så ska vi kolla på den fotbollsmatchen. Jag vet att ni ska lägga det här spelet, men jag är jätteledsen, jag kommer inte kunna vara med på att lägga det spelet. Jag kan titta på matchen. Det är ingen som bryr sig. Nej, det är ingen annan som bryr sig om att jag inte kommer kunna spela igen. Eller som kommer att för övrigt. Nej, det är ju liksom... Nej. Och så måste jag tänka. Jo, men så är det. Men däremot, säg, om man jämför med typ alkoholism. Säg att jag har haft en flickvän, eller jag skulle åka med er eller några vänner till på en resa. Och så ska vi sitta och ta ett glas vin på kvällen på en fin restaurang. Och så säger jag till min flickvän till exempel att tyvärr, jag kommer inte kunna ta ett glas vin med dig när vi sitter på en strand någonstans. Ja, precis. Det är ju lite tråkigare kanske. Ja. För det är lite så här, det är kanske för stämning eller så här gemensamt. Ja. Men om jag säger till min flickvän, det är fan, jag är ledsen, jag kommer aldrig mer kunna spela. Hoppas ni vill vara vän med mig då. Det är liksom, vem fan bryr sig? Ja. Och så tänker jag mycket. Och sen dessutom, om du faktiskt hade, alltså... Det här skadar ju både din familj och vänner och dig själv liksom, om du blir fast, om man är fast liksom. Exakt. Och det är ju så du måste tänka också. Ja. Tänk på vad ens familj får gå igenom. De, alltså, jag verkligen. Fattar ju hur mycket de har varit oroliga. Och, Mina föräldrar sa ju till mig för 7 månader sedan att om jag börjar spela igen så orkar de. Då är de färdiga med mig typ. Så det hjälper ju. Vet att du måste liksom. Att det går liksom inte. Nej. Precis. Nej. Så det är liksom, det är lite skillnad nu om man säger. Nu är det allvar liksom. Exakt. Och inte bara från deras sida, utan men typ psykiskt för mig så var jag liksom, det var så här. När jag hade lagt det spelet och jag inte visste, då jag visste inte vad jag skulle ta vägen. Jag såg ingen lösning på det. Jag kan inte berätta för någon. Jag kan inte göra någonting. Vad ska jag göra? Jag kan inte göra någonting. Men jag, då berättade jag ju. Och det har ju bara blivit bra. Liksom. Sen så som förälder tror jag man slänger ut sig liksom i den stunden. För man blir så jäkla arg och ledsen och besviken. Mm. Och i och med att jag hade liksom berättat innan. Och sådär. Jag har varit ganska... busig i min uppväxt och det har hänt mycket jobbiga grejer liksom. Så tror jag att man liksom... De ville väl att du skulle veta allvarligt typ. Ja. Att nu får du fan sluta, annars skit i det här. Precis, att det, liksom, det kommer till en gräns då liksom, de är ju bara människor då man liksom inte, man klarar inte mer för man blir så liksom... Ja, men ja, de är kvar, alla är kvar och alla är asbra. Jag har bara bra folk runt omkring. Mm. Men vad är ditt främsta tips då? Om det är någon som sitter där ute och är spelberoende och ingen aning vad man ska göra. Man sitter där och vågar inte prata med föräldrarna för att de vet att de får skäll eller du vet så här. Vad är ditt främsta tips? Det är absolut, absolut bästa och viktigaste, det är ju att berätta. Mm. För att om du inte gör det, alltså, många tänker så här, hur ska jag kunna lösa
det här utan att behöva berätta. Mm. Typ, jag klarar detta själv, eller om man kanske tänker att jag lånar av någon kompis och så slutar jag och så fixar jag det här på något sätt. Liksom det, mm. du är inte färdig, du klarar inte det då. Liksom. Inte. Utan man måste, även om det är jobbigt som fan, man måste bara bestämma sig för att bara, nu är det bra. Mm. Sätta sig ner och prata eller vad man nu gör, om man ringer eller någonting, och bara säga, slänga ut sig som det är. Mm. Bara berätta allting och... Mm. Men jag tänker ju också att det är svårt att komma till det stadiet om man inser detta liksom. Ja, det är ju det. Tyvärr så är det ju så med spel eller med alla beroenden, att har du inte insett själv att du liksom har det problemet som du har, eller att du liksom är färdig med det, att du vill inte mer, då är det jättesvårt. Finns det något sätt som skulle kunna hjälpa folk att tidigare inse att de faktiskt har ett beroende? Som du sa innan, det är ju lätt att bara säga nej, men vad fan, det är ju en liten grej liksom. Det är inget beroende, det är bara, ja. Ja, alltså jag vet faktiskt inte hur man ska kunna liksom få stopp på det tidigare. Alltså, nej, det är ju genom att berätta det. Så här, riktlinjer, spelar man mer än 5 gånger i veckan, då kanske det är att man har ett problem. Liksom. Alltså det finns ju massa sådana punkter du kan följa, så att du går in på din spelsajt där du spelar, där finns det ju liksom punkter såhär. Men det får ju inte dig att ta steget till att, inte mig i alla fall, det funkar aldrig. Liksom, även om det står där liksom en röd lampa på att bara shit, du borde tänka dig för. Mm. Du är ju fortfarande ingen annan som går in och liksom säger nu jävlar, nu får det vara bra. Utan en text då ska du, då ska du inse det själv, men har du inte gjort det så skiter du fullständigt i vad det står på de punkterna liksom, om att du... Ja. För att du kanske, innan du har läst de punkterna, så kanske du har suttit och vunnit en stor summa. Mm. Så bara, jag har spelat mycket, men vadå, det går ju asbra nu. Ja, precis. Så då hjälper ju inte det. Det flow nu liksom. Men det viktigaste alltså, det är att berätta liksom, för familj eller vänner och sådär. Och sen, här i Göteborg och i många andra städer så finns det liksom, det finns Spelberoendes Riksförbund, heter det. Där går jag. Jag försöker gå en gång varannan vecka. Sen är det rätt svårt just nu, för vi flänger runt väldigt mycket och sådär, men jag har väldigt bra kontakt med dem på föreningen och så. Men jag brukar gå om man får ta med sig anhöriga, och min mamma är med ganska ofta. Nästan alla i min familj följer med, lite vänner har följt med och sådär. Och då går man och pratar öppet bara, alla sitter där av samma anledning, om man inte är anhörig då. Mm. Men det är väldigt bra hjälp för anhöriga också, för det är liksom den stunden man har valt att berätta för sina nära och kära. Det liksom, då släpper du väldigt mycket från dig själv, men du lägger över den liksom, du lägger över allting på dem, på dem som är nära dig, och det är då det jobbiga börjar, för du ska kämpa tillbaka liksom, och vinna tillbaka deras tillit, och det tar ju hur lång tid som helst liksom. Mm. Det är inte ens säkert att du får tillbaka den till 100%, men du kan ju bara, det enda du kan göra det är ju att bevisa det genom att du ger fan i det liksom. Och man får ha tålamod. Det är liksom det viktigaste. Så berätta, gör det bara. Mm. Har du någon gång under, ja just det sa du, du var fri ett år. Ja, typ 10 månader eller någonting var där när jag var 19. Men sen så har jag mellan där, från att jag var 19, så var jag 20, så kanske jag spelade tills jag var 21, och då slutade jag i några månader och sen så var jag tillbaka. Så jag har liksom varit i det hela tiden från att jag var 17 tills nu då, för 7 månader sedan. Jag har haft liksom uppehåll på några månader för att jag kanske har spelat bort alla mina pengar. Och jag var tvungen att berätta för flickvän eller, det har varit flickvän eller någon kompis. Då när jag var singel, som har fått eller som har ställt upp och hjälpt mig under den perioden, och så har jag liksom fixat till det på något jäkla sätt, men till slut då så gick det ju åt helvete då. Det jag tycker är så jävla sjukt, det är att alla kasinobolag, nätkasinon och allt sånt, de är ju mycket väl medvetna om problemet med spelmissbruk och att det är ju det de tjänar pengar på liksom. Mm. Och just de här sms'en, fan vad jag stör mig på det. Mm. De här sms'en man får från ingenstans, från ett nätkasino liksom. Fan, nu får du 2 spins liksom. Du får 500 spänn om du sätter in 100 liksom. Ja, så här liksom. Och det är ju sånt. Det är ju, där kan du börja för många liksom. Till ett, alltså, något jag har ju absolut inget så här spel. Jag har spelat någon gång på någon färja sådär. Men när man får en sån, sätter in 100 kronor så får du spela för 500. Klart som fan du säger, jävlar. Alltså, det som är sjukt också, eller så här hemskt, det är när de folk som är registrerade på konton, om de har varit aktiva ett tag och sen lägger av,
Så kan det gå så här några månader och sen så skickar de ut sms. Hej, du har varit borta ett tag. Här får du en bonuskod som ger dig så här mycket pengar eller free spins för att de ska komma tillbaka igen. Mm. Och det är sjukt. Och det, alltså jag tror inte det är inte lagligt. Jag menar, bolagen sitter ju utomlands. Mm. Så de registrerar ju folk där och skickar ut. Men det är ju ett jätteproblem. För den föreningen jag går på mötena, det är jättemånga där som sitter som kanske har hållit sig jättelänge och jobbar på sina problem liksom. Och så har det gått några månader och så helt plötsligt får de ett sms där det står: hej, här får du 500 kronor om du anger den här koden, gå in och spela. Och så kan inte de låta bli. Mm. Jag har aldrig känt så att det är ett problem för mig, men jag vet att det är det för så jäkla många andra. Och det är Nu måste vi dra en parallell där. Ja, vi säger droger eller alkohol igen då. Det är precis som att jag går fram till dig. Här har du får den av mig. Exakt. Om du köper med sen eller så. Systembolaget står liksom. Det är ingen fara. Eller som att bolaget ska köpa. Ja, du fan, du har inte handlat på ett tag. Kom in så får du 10 bärs. Ja, exakt. Exakt. Ja, men det är ju sjukt. Ja, men det är exakt samma sak. Ja, det är samma sak. Ja. Och det är ju det folk kanske har svårt att fatta. Men det är så, spelet eller spelvärlden, den branschen, det är ju så jävla okontrollerat. Mm. Alltså till skillnad från alkohol och alltså så här, om man säger själva businessen. Mm. Det är liksom det. Men jag tror det är på väg att bli bättre, för det är väldigt många som håller på och jobbar för att det ska bli det. Jag tror det är bra att man pratar om detta, för det är inte mycket man har hört mycket om, varken i media eller liksom. Nej. Jag tror det är bra att man tar upp det, för det börjar bli ett ganska stort problem med spelmissbruk. Alltså. Jag märkte efter att jag hade varit med i P3-psyket där i avsnittet. Mm. Det får ni gå in och lyssna på om ni vill, ni söker på Carl Levan. Men och sen även jag hade delat på mina sociala medier om att jag har spelproblem. Det var alltså sjukt många som hörde av sig. Väldigt, väldigt, väldigt många. Mm. Och mycket unga personer också. Mm. Väldigt unga som har liksom allvarliga problem. Mm. Och de kanske bor i någon lite mindre stad eller någonstans där det inte finns någon hjälp. Det finns ingen liksom någon förening där du kan gå och prata. Vissa kanske inte har familj de kan prata, men det finns liksom ingenting de kan göra. Men finns det någon sån hemsida som man kan kolla vart det är? Ja, ni går in. Vi kan väl länka till länken här? Ja, vi kommer länka till en sida här nere och där kan man gå in och kolla vilka städer de här föreningarna finns på. Där man kan gå och prata och då ringer man. Och det känns skitjobbigt innan man har gjort det, för man tänker, vad sitter det för folk där liksom. Så tänkte jag första gången. För när jag gick dit, shit, vad kommer det sitta för tomtar där inne liksom. Jag är ju inte sån, men det är ju liksom. Men när jag gick in dit och satte mig och vi började prata, då insåg jag liksom att fan, där sitter liksom kvinnor och män. Mm. Och det sitter högt uppsatta chefer på bolag, det sitter liksom lärare, busschaufförer. Ja. Det är liksom alla typer av människor. Mm. Nu drog jag några, men det sitter liksom världens blandning av människor. Mm. I ett och samma rum som alla har samma problem bara, och man sitter och pratar samma sak. Och det är ingen som tycker det är konstigt, vad fan gör han här? Nej, alltså, nej, snarare tvärtom. Ja. Och kanske speciellt som jag som är offentlig när jag sitter där. Mm. Det var det jag tyckte var jobbigt. Men när jag väl satt där så upptäckte jag att det kanske var några andra killar i min ålder eller yngre som kollade på mig, och så kunde jag se deras blick och de kände, oj, har han också problem? Mm. Det är inte bara, oj, han är också en människa liksom. Mm. Det är ju bra som helst att man som profil kan gå ut med detta och hjälpa andra liksom. Mm. Verkligen. Men vi kommer länka här i, som sagt, till den här sidan. Vi kan länka till din på P3 också. Ja, så får ni kolla på den. Om det är så att ni har några frågor, någonting ni undrar över om spelberoende, eller ja, det kan vara någonting om mig och mitt beroende liksom, så kan ni bara ställa den frågan här nere i kommentarerna. Och ja, show respect, liksom seriösa frågor. Jag svarar inte på några summor, ingenting sånt. Får vi hoppas att vi kan hjälpa lite folk med detta avsnittet. Mm. Ja, det tror jag faktiskt. Som kanske är på väg in i skiten. Mm. Så, ja, det blir lite speciellt avsnitt där, men det måste kännas skönt. Får man ha ibland också, ibland. Mm. Får vi ha lite seriösa grejer. Mm. Exakt. Det känns det bra att prata om det här? Det känns bra, jag tycker det känns skitbra. Mm. Okej. Okay. Jag hoppas att vi har hjälpt några, eller någon, med detta, som du sa. Så, hoppas ni tyckte om dagens avsnitt och missa inte avsnittet vi släppte på söndag, för det är väldigt spännande. Det är det sjukaste avsnittet. Oj. Och hör vad vi hypar det nu. Det är det sjukaste. Alltså. Här kan du lägga in en eldflammande explosion eller någonting. Tack för idag. Tack för idag. Hej då. Together we go to a city where there's no bed. Beverly, take me away.